Så, då åker vi upp till taket på Skokloster slott. Mitt uppdrag är att restaurera Skokloster slotts tak och så långt det är möjligt använda tidsenliga metoder och material och inte förvanska det här timmermanslandskapet som finns här, som är ganska unikt i sig. Vi kanske hellre byter en hel bit som är rutten till 50% istället för att skarva den. Rekonstruerar vi en ny bit med samma metoder och virke. Och så tar vi den här biten som är över och så kapar vi upp den i mindre bitar och återanvänder det vi kan reparera. Givetvis ska vi klyva brädor, klyva stockar, så har vi cirkelsågar och vi har motorsågar att kapa stora bjälkar och sånt här. Även om vi ska kapa 20 bjälkar. Då väljer jag att säga åt timmermannen, ja men du ska hugga av en yxa. Bara för att själv ha en liksom respekt för hur jobbigt är det att hugga av en bjälke. Första gången batterisågen dyker upp så blev jag lite utskrattad. För då hade vi ju bensinsågar då. Men väldigt mycket när man håller på med byggnadsvård och restaurering så är man ofta inomhus. Man ska göra instick i väggar, man ska såga av någonting krångligt, man kan ligga i de mest underliga arbetsställningar. Då är det väldigt skönt att slippa behöva rycka i snöret och avgaser. Och i en byggnad som den här får du knappt ta in brandfarlig vara. Någonting händer och det brinner, då får du liksom inte ha bensinpunkter här, då ska de stå där nere. Ut och bygghissen ner för att tanka sågen istället för att gå och ladda batteriet. Så att ja, det finns en tidsvinst på sådana här ställen. Det vi håller på med när man ska liksom såga lite grann, ställa ifrån sig sågen, grejsa någonting, sopa bort, ta sågen. Gör man det här och du sitter 5 meter upp på en ställningsplanka och blutt har sågen trillat ner och den ska stå och skaka på tomgång. Här kan man ställa ifrån sig sågen och ta fram den och köra ett snitt. Det man slås av när man drar ur de här spiken i slottet och ser ut att vara nästintill gjorda igår. Den här är alltså 360 år och den har fortfarande inte gjort sitt, utan vi återanvänder de här och slår in dem i och de får hålla ihop slottet igen. Det är liksom inte vanligt sågspån från när man står och fäller träd i skogen, utan det som kommer ut ser mer ut som kanel. Och är det dessutom väldigt ruttet så har man det här dammet ifrån skadeinsekterna som ryker överallt. Och det sugs ju liksom in i maskinen och genom kylning och det här. Det är liksom bara som ett stort dammmoln. Men det verkar den här klara av. Och jag har haft den här nu i 3 år utan att göra rent den en gång inuti. Och det bara fungerar. När vi kör med batterisågen i liksom som snickare och timmerman så är det liksom inte ofta att det är full gas, utan väldigt, väldigt ofta som du ska precisionsköra och liksom köra och stanna exakt på en punkt där du ska liksom såga en knut eller någonting. Just inom byggnadsvård och när du ska reparera konstruktioner så här, så är ju batterisågen liksom oumbärlig för att verkligen kunna göra det tidseffektivt.